Okej, dags att fortsätta. Så bara en bra fråga kom här på den här symbolen är alltså bokstaven epsilon som bara fungerar som ett variabelnamn här och det är inte mängdinklusion. Det är inte så att Q är ett element i delta applicerat på x eller något sånt utan Q är trestället predikat som har tre variabler epsilon, delta och x och har definitionen som är till höger. Och ja, så att man inte råkar läsa om de in någonting annat där. Jag vill bara avsluta den här sliden och sen kommer jag gå på lite live-kodning. Så här är ett exempel som vi inte kommer att gräva så djupt i, men vi kommer ju att prata om derivater ganska mycket, så jag vill illustrera det här med att hålla reda på vilka variabler som är definierade från det här exemplet. Som sagt, vi definierar derivatan som den här funktionen d som tar en funktion till en funktion. Eftersom resultatet också är en funktion så har den ett argument x. Så df av x, det är derivatan då. Och den är limit 0g. Limit är nu, som jag skrev på faktiskt förra sliden, nu använder jag limit som en funktion med två argument som tar punkten och funktionen och ger gränsvärdet. Det är lite abuse of notation här. Det är inte säkert att det går att beräkna en gräns. Men om vi nu tänker oss att det finns en sån funktion som verkligen räknar ut den. Och så som jag sa, funktionen g av variabeln h, för allt annat är stilla, det är den här någorlunda enkla algebraiska uttrycket. Och då konstaterar man liksom på förra sidan att det finns vissa saker som är obundna i den här definitionen. Eller i alla fall, det finns x är bundet där borta, så att vi har i alla fall f och x är det bundna där borta. Men det kan vara användbart att expandera den här funktionen g lite mer. Ett steg skulle kunna vara att säga att okej, g har ett implicit argument x. Vi kan göra det explicit här och säga att funktionen phi är en tvåargumentsfunktion som tar punkten x och värdet h, avvikelsen h. Och det betyder att vi har definierat g som phi av x och därför så står det istället för g phi av x där. Så derivatan av en funktion f i punkten x är gränsvärdet i punkten 0 av phi av x. Så phi är en tvåargumentsfunktion, phi av x är en enargumentsfunktion. Och så har vi då fortfarande en variabel kvar. Så att om man vill gå ett steg till ska man säga psi av f och x och h är högerledet. Och nu har vi kommit till definitionen som är liksom self-contained. Alltså allt som behövs i högerledet finns med i definitionen av psi. Och här har jag då gjort först steget att phi av x, det är psi av f av x. Och sen har jag sagt, aha, vi har faktiskt en funktion av två argument och vi har en funktion av två argument. Vi kan skriva det som en funktionskomposition. Och så tog jag bort x på andra sidan. Så derivatan av en funktion är skapa en funktion med hjälp av den här psi och f och ta gränsvärdet av den funktionen i noll. Så att vi kan alltså uttrycka ska säga, en punktfri definition av derivatan. Vi kan ta derivatan av funktionen och ge det här som en funktion. Och det som händer om man tänker sig att sätta tillbaka x här är ju att det blir lim 0 av parentes psi av f av x slutparentes. Och den psi av f och x, det är samma som phi av x, vilket är samma som g, alltså den funktionen. Och den här definitionen kan vara, alltså det är ju inget nytt egentligen algebraiskt sätt, det är bara att försöka ge namn åt de här olika delarna. Det kan vara intressant att faktiskt ta några exempel på funktioner som man känner till derivatan på och räkna ut de här uttrycken och se vad är det egentligen som pågår. För det som görs väldigt, väldigt tidigt i en analysbok, när man definierar derivatan så brukar man ta några uttryck och verkligen räkna ut derivatan från definitionen. Men så fort man har gått vidare därifrån
så brukar man bara använda ett domänspecifikt språk för derivator. Man liksom pratar om hur vi gör derivatet av ett produkt, hur vi gör derivatet av en summa och så vidare. Istället för att prata om verkligen att det är en limit av olika sådana gränser och sånt. Och illustrationen här borta försöker förklara typerna. Så vi börjar, det här är en diagram som visar att om vi tar psi av f, alltså den funktionen, och applicerar psi av f på ett visst reellt tal, en punkt som vi vill räkna ut derivatan för, då får vi en funktion, och det är den här funktionen, alltså g, funktionen g, och den funktionens gräns i noll tar vi för att få ett reellt tal som är värdet på derivatan. Och den här likheten till vänster, att d av f är lika med limit 0 composed psi av f, det är som att säga att vi kan komma därifrån dit. Den här funktionen från r till r, som är derivatan, den kan skrivas som en komposition, en funktionskomposition av två delar. Just det här fallet så är den lite mer abstrakt kanske än den vanliga definitionen, men det kan vara bra att när vi pratar om det med type-driven development ibland, att skriva ut typerna, rita diagrammen och se varifrån kommer vi, vart vill vi komma till slutet, var kan man komma däremellan som olika steg för att kunna få klart för sig vad man, och man vill förenkla uttrycket till. Okej, men då går vi till något helt annat, eller inte kanske helt annat, men det som det finns flera övningar på. Och då blir det oändlig rekursion där. Då blir det lite logik i datorn. Och det jag kommer hit är proofs, towards the DSL for proof terms. Och det var det som jag hade förra året sagt på förra föreläsningen, och så var övningen handlade om det, och nu hade jag flyttat den här mängdlära delen till slutet på förra föreläsningen, så kom vi inte med här med, vilket gör att ett antal av övningarna för den här veckan var ganska svårförståeliga, och nu förhoppningsvis blir de lite mer rättförståeliga av att jag går igenom det här. Så nu motivationen till det vi gör nu är att vi vill kunna räkna med, eller bygga bevisträd. Så att kunna bevisa, vi vill bygga det som brukar kallas för proof objects, bevisobjekt. Alltså någonting syntaktisk beskrivning av ett bevis. Och så inte bara matematisk text med lite pilar här och där, utan att det är liksom verkligen ett objekt i datorn som man sen kan typchecka och se om typen blir det man förväntar sig. Så då, grundidén här är att vi introducerar datatyper för logiska uttryck där datatypen står för mängden av alla bevis av det den står för. Så att false till exempel, det är en falsk proposition. Det finns inga bevis av false. Jag har tagit bort e för att inte krocka här med false med e på i Haskell, för då där har vi ju ett booleskt värde. Så false och true är två, representerar två mängder, en tom mängd av bevis och ett bevis mängd av ett enda bevis som vi kallar för obvious. Så att för att bevisa true så skriver man bara obvious. Alltså vi har ju då här att obvious har typen true. Så vi vill komma till en ställe där man kan skriva ett Haskell-uttryck, och så står det typ och så står det någonting som ser ut som ett logiskt uttryck till höger. Så vi har ett bevisträd eller ett bevisobjekt. Och sen har vi en sats som ska bevisas. Så falska och sanna påståenden kodas upp som en tom datatyp och en datatyp med bara ett värde. Och sen kommer man då till AND. Så om vi vill visa att P och Q är sant, så behöver vi veta att P är sant och Q är sant. Och det här är då en konkret syntax för ett bevisobjekt av ett och-bevis, ett AND-bevis. Jag kan ge något värde. Här kan vi säga hej av typen and true true. Så är ju hej lika med då. Det finns bara en enda konstruerare, det är and intro. And intro. Och hur bevisar jag true? Jo, it's obvious. Oops. Så jag tar alltså ett bevis för att någonting är sant, vilket är
två olika bevis för de här olika sanna påståendena och sätter ihop dem till ett bevis av att sant och sant är också sant. Och det här är förstås en ganska tråkig sats än så länge, men det som blir lite roligare när man gör man sätter någon parameter. Vi kan säga kanske P medför P och P. Så high av beviset B är and intro BV. Förstås fortfarande ett ganska tråkigt påstående, för om vi vet att P gäller så gäller förstås P och P också. Men det här, den typen av definitioner som man kan använda för att ge bevisobjekt. Så de här två egentligen illustrerar, jag kan flytta upp dem lite grann, det illustrerar begreppet and. Så notera att jag på något sätt använder typsystemet i Haskell för att uttrycka logik och värdena för att uttrycka bevis eller bevisobjekt. Okej, så om vi nu använder typspråket för att uttrycka bevis av or PQ, så finns det i grunden två sätt att bevisa den. Det ena är or intro left, alltså en introduktion. Om vi vet att P är sant, då gäller or PQ. Också om vi vet att Q är sant, så gäller också or PQ. Så det finns två olika sätt att skapa ett bevis av P eller Q. Så att, ja, jag vet inte, om vi vill bevisa att ska säga and PQ, vi kan från and PQ ska vi komma fram till or PQ. Det låter ju rimligt. Då, vad kan vi göra? Jo, vi har ett värde i vår hand här som har typen and PQ, och den typen har alltid en konstruerare and intro, så vi kan typ matcha på den and intro. Så p-bevis och q-bevis är någonting som vi får i vår hand. Och sen är frågan, hur kan vi bevisa att or pq gäller om vi vet att både p och q har ett bevis? Någon som har ett förslag? Ja. Ja, och hur kan vi tala om det för datan? Det enda sättet att bygga ett värde av typen år, ett bevis av år, är att använda antingen den eller den konstruerade. Men vi kan använda en av dem, år intro L. Och då frågan, vad förväntar man sig här för något? Vad är det för värde som vi måste... Och nu har jag definierat Q på flera ställen här. Den får heta ännu mer. Så vi har ett bevis för P. Så vi säger att ja, men vi kan bevisa att antingen gäller P eller Q, för vi vet att P gäller. Det är vad det här beviset säger. Så här kan vi säga QQ1 är en möjlighet. Och vi kan också ge, det finns ett annat bevis av samma sats. Eftersom vi vet att både P och Q gäller, så kan vi antingen säga jo, or PQ gäller eftersom P gäller, eller vi kan säga det gäller eftersom Q gäller. Så här har vi då två olika sätt att uttrycka ett bevis för en or om vi har i, som argument i vår funktion, en and. And är liksom starkare än or. Men det jag försöker illustrera här är att man kan bygga värden, alltså Haskell-uttryck, som representerar bevis. Så vi har falskt, sant, and, or. Implikation visar sig att det kan implementeras som bara en funktion. För implikation är på något sätt en ja, som det står här, proof term transformer. Alltså, om jag ska bevisa att P medför Q, så är det någonting i stil med, det är som ett litet sådär två personer spel. Att okej, okay, om du ger mig ett bevis för P, så måste jag producera ett bevis för Q givet det beviset för P. Det är liksom det. Jag behöver inte visa Q rent generellt. Jag behöver bara visa Q om du kan producera ett bevis för P först. Och det är ungefär som en funktion.
Så att om du lyckas producera, om du lyckas ge mig ett bevis för P, så lovar jag att ge dig ett bevis av Q. Det är det som den här funktionstypen säger. Och jag har använt det här. Så att de här två är egentligen samma sak som impl and PQ or PQ. Om jag nu betraktar implikation som en funktionspil. Så det var bara en typsynonym här. Det kan stå impl istället för den infix-pilen där. Så jag har alltså två stycken, QQ1 och QQ2 är två stycken bevis av att jag kan bevisa OR från AND. Okej, okay, och så bygger man vidare så kan man komma då till NOT. Och ett sätt att koda negation är att säga om A medför något som inte är sant, så är A falskt. För att det enda, om vi tänker på de möjliga fallen här, det finns false implies false, vilket är sant, och det finns true implies false, vilket är falskt. Så den är logisk negation. Så det här är negation. Ups, negation. Så nu har vi byggt upp några byggstenar. Det finns några andra som man skulle kunna vilja definiera, nämligen om jag vet att både P och Q är sanna, så är definitivt P sant. Så det, jag har definierat ett antal sådana egenskaper som logiken bör ha. Och ja, det finns en hel radda här. Och jag tänkte att jag skulle visa implementationen av dem steg för steg. Då är det bra att ha AND P kvar på skärmen. Sådär någonting. Så, vi kan börja med den här, för den är en av de enklaste. AND elim L. Jag ser bara att vi flyttar så att typen är på samma ställe som definitionen. AND elim L. Så jag vill visa att om jag har bevisat P och Q, så kan jag definitivt bevisa P. Och det här är liksom inte någon handwaving, utan en konkret sak. AND elim L tar... Det är sån här type-driven development egentligen. Tar som argument ett värde av typen AND. Jag har ett P-bevis och jag har ett Q-bevis i min hand. Och sen måste jag returnera ett bevis för P. Hur gör jag då? Har jag något värde som har rätt typ? Kan fråga oss här, vad har PB för typ och vad har QB för typ? För enkelt för att någon ska vilja säga något, eller? Så PB är bevis för P och QB är bevis för Q. Och eftersom jag förväntas lämna någonting av typ P, så är det PB. Så det som händer egentligen, AND logiskt sett, är ett par. Alltså bevis av AND är ett par av bevis. Om jag bevisar ett och, så är det ett bevis för den vänstra och ett bevis för den högra. Och inte helt förvånande då, om jag gör samma sak AND elim R, så är det QB som måste returneras. Så här, det här är, om vi ska säga, prata om par, så här första, alltså typ first, om man använder vanliga par i Haskell, och det här är andra, alltså second. Ja. Ja, ah, den heter AND intro, sorry. Jag var lite för kort här. Ja, nu har jag definierat elim R på något ställe också. AND elim. Ja, där. Så, bort. Okej, nu blev det typ korrekt. Precis, sorry. Så typen AND har en konstruerare, AND intro, och den har två argument, PB och PQ. Bra. Så jag kan definiera first och second, och de kan vara användbara i bevis.
Det första som har lite mer intressant struktur är år elim. Den har alltså tre argument här. En år, en funktion och en till funktion. Så låt oss flytta ner den en bit och se om vi kan hitta på en definition. Det som är trevligt med här är att det finns väldigt få val. Även här kan vi köra tanken på typdriven programmering. Det finns två möjliga värden av typen år. De är dessa två. År elim. Antingen har jag ett bevis av P eller så har jag ett bevis av Q. PQ, QB, lättare att säga. Q-bevis och P-bevis. Så det är ungefär som den här falluppdelningen jag gjorde med irrationella tal och såna saker. Att antingen är det det ena eller så det andra. Kan jag bevisa båda två så är jag klar. Så jag har två funktioner också. Kallar dem för F och G till exempel. Och sen måste jag skriva något slags högerled av typ R. Vad kan jag göra här? Jag kan låta den komma lite längre upp. Så. Igen ska det vara bättre att tänka efter vad vi har för typer. Så F tar ett bevis av P till ett bevis av R. Och vi har PB av typ P. Så, vad ska jag göra? PB. Ja, funktionen F appliceras på PB. Oj. Och precis på samma sätt här så är det bara funktionen G som kan hjälpa mig. Och den kan bara användas med QB. Så att den här är snarlik. Det står G har typ Q till D och den här har typ Q. Och lägger den före så kanske man ser. Så jag har alltså... Ja, det här är verkligen implementationen av bevis. Proof by cases, så att säga. Det är två möjliga fall. Antingen så är det den ena sidan eller så är det andra sidan. Och vad säger det här om man försöker tänka logik då? Det säger att om jag ska komma någon vart från ett år, att jag bara vet att antingen P eller Q är sann, så måste jag ta mig till den här punkten R från både P och Q. Jag måste ha ett sätt att ta mig till R från P och ett sätt att ta mig till R från Q. En väg att gå, ett bevis att komma. Ja. Ja, precis. Jag vet att den här säger, jag vet att år PQ är sant för jag har ett bevis av P. Den här säger, jag vet att P och Q är sant för jag har ett bevis av Q. Ja. En gång till. Whatever. Någonting som du vill bevisa från år PQ. Vi kan se om vi har något exempel en bit ner. Jag menar, vi kan... Till exempel kan vi väl säga hej, hej, hoj kanske. Hoj, om vi vill bevisa att år PQ medför år QP. Det är liksom självklart på något sätt att år är kommutativt. Men om man definierar man bevisobjekt så är det inte självklart. Så att det är en bevis vi kan försöka skriva. Så hoj har två möjliga fall. Om vi vill använda år elim här så kan vi säga att hoj är lika med år elim av F och G. Och då är frågan, vilken typ har F och vilken typ har G? Och då är R här detta. Så att vi har F måste ha typen P till år QP och G måste ha typen Q till år QP. Med R lika med år QP. Så att om jag bevisar vad som helst R från en år PQ så måste jag veta en funktion från P till R och en funktion från Q till R.
Det är på sätt. Jag vet inte om jag är till vänster eller höger, men om jag kan ta mig från båda ställena framåt, då är det klart. Så för att komplettera det här beviset så behöver jag ju tala om då, vad är F och vad är G? Så har jag någon funktion som har den här typen i min närhet. År intro vad? Prova, då ska det här vara år intro R i så fall då. Och så provar vi att läsa in det. Variable not in scope. År intro. Oj, det var ett för litet O där. I couldn't match the type. Så grejen är att jag ska bevisa år QP från P. Så jag ska bevisa år QP, och det är den högra. Eller det är den, ja, den högra av de två som jag vet. Så att det är tvärtom här. F är år intro R och den andra är år intro L. Nu kommer den att vara, ja okej, okay, den blir glad tror jag, men någonting annat är too few arguments. Oops. Jag delar upp den i två igen. Vad var det? Hoj, hej, hej, hoj. Aha, okej, okay, vi har fel ordning på argumenten också. Så år är Lims första argument. Så det ska vara, här har vi ett bevis D, och den här tar också beviset B, FG. Så, nu är den glad med typen. Nu laddar den in som den ska. Så notera att det här är inga program jag kan köra. Jag kan bara typchecka dem. De gör liksom inget. Jag är liksom klar. När typcheckaren är nöjd så har jag bevisat satsen. Det finns, man kan definiera dem som undefined i slutändan om man vill. Så att det här var ett exempel då med R lika med år QP. Att bygga ett bevis för en år från en år kan göras med den här typen av fallanalys. Jag hade också kunnat skriva hoj direkt som en mönstermatchning. Okej, ett annat litet övningsexempel. Om jag vill visa att A medför A och A. Är det någon som har något förslag hur jag kan bevisa det? Se, and intro. Jag tror jag flyttar bort de här ur vägen så inte de stör. Så. Jag får också försvinna. Så. Någon som har något förslag på implementationen av att A medför, att A implicerar A och A? Ja, det vi vet i alla fall är att den här typen är samma sak som A till and AA. För att det finns en typsynonym, impul pq är lika med p pil q. Så att det här är precis samma sak. Och det betyder att f kommer att vara en funktion som tar ett argument, ett bevis b, säg. Och den måste ge som svar någonting av typ and, vilket betyder att den måste göra and intro. Och sen måste den ha två argument. Den måste ha ett bevis för a och ett bevis för a. Varifrån får jag dem? BB. Så här kan man ofta då se att det finns inte så mycket val i typen, utan man måste sätta in någonting som har rätt typ, och det blir verkligen, jag ska säga, ja, diagram chasing. Det ofta så är det så pass lite val kvar att få typcheckaren med nöjd att man styrs av typen. Om vi tar ett till enkelt exempel, om vi vill att räkna ut varför A medför A eller A. Då har jag också ett bevis i min hand och så vill jag visa
ja, en år, då måste jag använda någon av de här två. Och där kan jag välja fritt. Jag kan ta en år intro L av B. Så egentligen om jag vill förenkla uttrycket kan jag säga att G är år intro L. En specialfall av år intro L. Okej, okay. Här har vi någonting som är kanske potentiellt aningen inte mer intressant. Den här fanns ju många val. Här skulle jag kunna skriva år intro L eller år intro R. Båda två fungerar. Här är det inte lika fritt. Så jag vill visa att om jag vet att A är sant, så är antingen A eller något A sant. Så om jag försöker med samma lösning som det här, så kommer den att klaga. Om jag nu tittar på svaret också, så säger den, jag ska bara ta bort den där, så öka storleken. Oops. Nej, jag vill inte minska storleken. Så. Nu blir den förvirrad. Hur kan A och icke-A vara samma sak? Det är lite konstigt fel med den här, för det blir en oändlig typ här. Men det beror på att jag har försökt säga att jag har ett bevis av A och jag använder det som ett bevis av icke-A. Och det är inte sant. Men skriver jag år intro L, så är den ett. Då blir det inga klagomål. Okej, de här är lite för små för att vara intressanta. Det här är väl det första fallet när det händer någonting lite mer mystiskt. Om A är sant, så är inte A. Det är omöjligtvis så att A är falsk om A är sann. Okej? Okay? Och då står det to do här, expand type. För att det här är ju ett kort och enkelt uttryck, men man behöver ändå få en känsla för vad det betyder. Så vad är not? Ja, det jag sa en bit upp här. Om jag söker uppåt så står det not. Oj, oj, oj. Så... not är lika med, där står det, not A är implies A false. Jag kan förenkla det här uttrycket, det är samma sak som implies A false. Det blir en lång kedja här, så jag implies A false är samma som en funktion från A till false. Och jag kan använda samma sak en gång till. Not är implies detta false. Och det i sin tur är faktiskt bara en funktionspil. Så att jag har här bara expanderat typsynonymerna för not och för implikation. Så egentligen, när jag hävdar att A medför något, något A, ja, det här är gjort då, så behöver jag egentligen implementera en funktion av den här typen. Och kör vi då den här typen type-driven development, så betyder det att jag har ett bevis och jag har en funktion och så måste jag göra någonting med dem. Och det jag ska göra är att jag ska bevisa falskt. Det är en intressant utmaning. Vi har ju konstaterat förut att falskt är en typ som inte har några värden. Det är en tom typ, den har inga konstruerare. Å andra sidan så har jag en ganska bra arsenal för att bevisa det. Jag har nämligen ett F med mig som säger att jag kan bevisa falskt. Bara du bevisar A. Och jag har ett bevis av A. Så, har ni något förslag? Hur ska jag bevisa högerledet? Inget förslag? F av B. F av B. Okej. Okay. Haskell är nöjd. Den går att läsa in, inga typfel. Så vad betyder det här nu då? Och hur kan det liksom vara sunt? Hur kan det vara liksom okej att göra så? Och det som gör att det är okej är ju att den här Q-funktionen, om jag ska köra Q, så måste jag få i min hand ett bevis, en sån här funktion F. Och sådana funktioner F är inte så lätta att
fixa. Vi kan ju prova, vi kan försöka hitta något exempel. Test 1 som är Q, oj, som är av typen false. Och den ska vara lika med en applikation av Q på någonting och någonting. Så har jag överhuvudtaget någon funktion till false som jag skulle kunna använda mig av? För false själv har inga bevis, men jag kanske har någon funktion som ger false som resultat. Faktum är att id är en sån funktion. Så identitetsfunktionen är definierad för alla typer, även den tomma typen. Så det finns en funktion som går från den tomma mängden till den tomma mängden, och det är den tomma funktionen. Så att om jag nu bara kan producera ett argument här, så är jag ju framme. Men vad är problemet då? Det här b som jag behöver här, where b är lika med, så vad har det här b för typ om funktionen f ska vara id? Då har jag tyvärr, eller ja, tyvärr, det kanske är bra, för jag vill inte kunna bevisa false liksom. Så att jag kan använda Q med identitetsfunktionen bara om jag redan har bevisat false. Så att jag trasslar inte in mig. Så det är det som är liksom nyckeln till att man ser, ibland kan det se ut som att man kan bevisa saker som man, med vissa antaganden som inte borde gälla. Men det är för att antagligen något av argumenten som man har är helt enkelt en tom mängd. Jag kan liksom inte skicka in något vettigt där. Så den här test 1 går inte att definiera. Impossible. Okej. Något teorem då som säger någonting. Men kanske inte. Ja, det är aningen mer än trivialt. Så teorem 0 här. Den säger att om jag vet A och B så gäller också B och A. Och om vi tänker på typerna så är det här alltså samma sak som AND AB funktionsbil AND BA. Och nu finns det inte så mycket val. Det här är en AND intro av bevis, ja, A-bevis. Jag kan kalla dem X och Y bara. Två bevis av de där två egenskaperna. Och jag vill producera en AND intro av vad då? Jag kan prova att skriva XY, jag har ju två bevis här. Men då kommer den säga att nah, den gillar inte riktigt här. Och nu börjar det lite för långa rader. Men det den säger i praktiken är att X är inte ett bevis av B. X matchar inte här. Men om jag skriver tvärtom. Alltså jag har ett bevis för A. Jag skjuter in den här lite grann så ser man symmetrin där. Jag har ett bevis X för A och ett bevis Y för B, så kan jag producera ett bevis för B och A. Det är bara swap. Jag tar ett par och så byter jag plats på värdena. Så den egenskapen, den triviala sanningen som vi hade med som första exempel på logiken också, P och Q medför Q och P, bevisas som en tautologi av att vi kan implementera den här funktionen. Och implementationen, så det beviset heter i någon mening swap. Den byter bara plats på de två. Sista exemplet som faktiskt är användbart i funktionell programmering. Den här är lite svårläst, så jag kommer att byta ut, jag kommenterar ut den här och så byter jag ut det här mot funktionspilar istället. Så det är en implikation, vilket betyder att det är en funktionspil från det första till det andra. Det är en implikation till, det är också en funktionspil. Och det är två till implikationer, så det är två till funktionspilar. Jag kan till och med skriva så där då. Förenkla en parentes också. Så den här säger då att om A medför B och C, så medför A B och A medför C. Jag kan liksom använda
ett bevis, jag kan transformera ett bevis av både B och C från A till två olika bevis, ett att B kommer följer från A och ett att C följer från A. Oj. Jag vet inte vad jag tryckte på nu för något. Ja, jag ska i alla fall få tillbaka det C:et. Dit. Ah. Spännande. Ja. Ah. What? Magi. Nu har jag tryckt på någon konstig tangent. I alla fall. Så jag har här ett bevis som jag skulle vilja, eller en sats som jag skulle vilja implementera eller kontrollera om den håller. Och igen, det här är funktionell programmering. Jag tar en funktion f. Jag kallar den här för a to bc. Det är en funktion som tar ett bevis av a till ett bevis av b och c. Och sen ska jag producera någonting som använder and intro. För det enda sättet att producera en AND här på högerledet är med på att konstruera en AND intro. Och sen så måste jag, precis som jag sa någon annan dag, var det något annat. Ja. Sätter man in undefined så är man ju förstås här ska bli nöjd, men det är inget bra bevis kan vi säga. Men jag kan bara kolla att syntaxen är rätt så här långt. Jag har en funktion och jag behöver definiera något och något annat. Så vad kan något vara? Ja, något här ska vara en funktion. Och funktioner, ja, det kan jag säga, okej, något av A-bevis och något annat ska också ta ett A-bevis. Så om jag tar ett A-bevis så ska jag producera ett B-bevis. B-bevis sökes. Har vi någon tanke på hur jag skulle kunna klämma ur med ett bevis för B i det här sammanhanget? Ja? Ja, låt oss se. Vad har jag för en elim-funktion? Ja, någonstans har jag en elim L också rimligen. Där, and elim L. Okej, okay, så and elim L av vad då? A2BC A to BC O. Ja, just det, det är faktiskt ja. Jag döper den bara till A istället, annars blir det förvirrande. AB skulle läsa som A-bevis, men nu har vi ett predikat som heter A och ett predikat som heter B, så det blir lite förvirrande. Så att vad jag gör här, först applicerar jag funktionen och då får jag ett par av bevis i min hand. Och så AndLimL plockar ut det första av de bevisen. Och på andra stället så gör jag precis samma sak fast med endelim R. Då är det ett C-bevis som sökes. Jag kan, så nu har jag alltså någonting, jag kanske ska visa det också. Den är glad och nöjd nu. Så det här är ett bevis. Men man kan förenkla uttrycket en aning. Så det som vi kan notera här är att det här är en funktion och det där är en funktion. Så jag kan använda funktionskomposition. Jag tror jag, för att ni ska se båda så gör jag en variant här som har samma typ. Om jag tar bort det argumentet och skriver en punkt däremellan. Och samma sak här. Så har jag fått en alternativ definition. Ja, nu har jag inte sagt vad den ska ha för typ, så att det kanske är bäst att jag försäkrar mig om att den verkligen har den typen som jag skulle vilja. Ja, det funkar bra. Och det här är så pass korta uttryck att jag kan göra en tredje variant av den. Som jag bara byter ut något mot detta. Och något annat mot detta.
Och om man nu försöker komma ihåg också att den här and elim l som hade då typen and pq till p, den är i praktiken first. Alltså ta ut det första argumentet av ett par. Och and elim r av typ and pq till q är i praktiken second. Och så tar jag ut det andra argumentet av ett par. Så att om jag skulle vilja notera här att typen and, vi kan säga så här, type and prim av p och q är lika med paret pq. Och så skriver jag and prim här överallt. Då betyder det här egentligen samma sak som en funktion från a till b, c. Och sen ett par av funktioner från a till b och a till c. Och då är det inte and intro som gäller utan det vanliga parkonstrueraren. Och det är inte and elim utan det är vad jag kallade dem där uppe. First och second. Ja, nu klagade den på någonting. Ska vi se. Compilation file. Multiple definitions. Ja, okej. Det här, jag är uppe på tredje. Jag vet inte ens vad det heter. Primbis och tash eller? Ja. I alla fall. Bara så att ni ska se att konstruktionerna som man kommer till när man börjar bygga upp ett bibliotek för att skriva sådana här bevistermer blir ofta användbara byggstenar för funktionell programmering allmänt. Och tvärtom. Funktionskomposition, first, second, fallanalys och sådana här saker är i praktiken användbara byggstenar för att skriva bevisobjekt i logik. Och den här brukar kallas för tupling transform. Det fanns övningar på det i kapitel 1 och det finns övningar på det i kapitel 2 också. Okej, det var det. Övning nästa. Eller övning imorgon. Ja.